Alo. Şena İsmet. Şena, Şena. Vad gör du? Ja, titta på min telefon. Vad använder du för tandkräm? Jag? Ja. Bäst i Sverige. Så här. Ah. Den är bra. Ja, ja. Hur länge har du använt den? Ett år exempel. Ett år. Okej. Har du någon bra råd till folk som använder samma? Ja. Jag vill bara säga så att de svenska tjejerna och svenska killarna här i Sverige, jag vill säga bara att de ska tvätta tänderna med V5. Det är bäst. När jag började, jag hade 32 tänderna. Men nu, jag har min vita tänderna. Och bara två som här idag. Tack så mycket. Okej, Ismet. Snälla, jag vill borsta min tänderna. Okay. Hej då. Det var trevligt att pratas. Tack. Okej. Okay. Åh, fy fan. Ah, förlåt. Nej, fy fan.